Elgin Jensens julkalender. Tjena för helvete, det är tomtefar här. Det vi har bakom dagens lucka, mina vänner, det är en av mina främsta fucking vapendragare. En av dem som jag jobbat absolut mest med. Och som man kanske inte har hört, men det är JP kanske är, alltså i min mening, så är han kanske Sveriges absolut bästa freestyle-rappare. Hands down, fucking JP alltså. Jag satte upp ett lost tapes åt honom för ett tag sedan, och som jag hostar, ihopmixat av Daniel Hult från Table Beats. Ja. Fucking enjoy, motherfuckers. Så hörs vi imorgon. Stilla fotosätt framför den andra foten. Man ska dansa med livet som vi dansar mot en syster och broder ifrån en annan moder. Vi blir för densamt och leva själv här på jorden. Så ta en fotosätt framför den andra foten. Man ska dansa med livet som vi dansar mot en syster och broder ifrån en annan moder.